Hallå där ute i YouTube, det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Tai, The Tasmanian Tiger. I förra avsnittet så påbörjade vi Bridge on the River Tai. Och i dagens avsnitt så ska vi bli färdiga med Bridge on the River Tai. Så vi har ju redan det mesta då, vi saknar bara 4 Thunder Eggs och 2 kugghjul. Så det är nice. Och jag vet vad det mesta är. Det allra mesta i alla fall. Så får man hoppas att jag kommer ihåg rätt också. Men det gör jag säkert. Först och främst. Så fladdermusen kan lätt tas ut genom att använda en hopp och bit attack. Att hoppa ner på den där blev ganska jobbigt. Eller vänta. Vet att det ska finnas en liten. Att landa på den där flotten kan vara lite klurigt. Men vi lyckades. Jösses. Nej, jag trodde faktiskt att jag skulle fejla där. Om jag ska vara helt ärlig. Det jag funderar på nu är vad resterande kugghjul är. Jag vet vad ett av dem är. Men sen resten, eller typ, jag tror vi bara saknar 2 kugghjul eller något sånt. Minns ni kalkonen? Vet ni vad vi ska göra nu? Vi måste jaga 2 kalkoner. Och det värsta är att man måste döda dem typ samtidigt också. För dödar man en, så åker Thunderegget över till den andra kalkonen. Så. Och sen om man dödar den så åker den tillbaka till den andra kalkonen igen. Så, ja. Så de måste typ vara väldigt nära varandra. Du springer åt fel håll, kalkonjäv. Run, bitch, run! I alla fall. Perfa. Så, ja, det där är ett lätt sätt att göra det hela på. Sådär, ja. 8 av 8 av dem. Så allt vi behöver göra nu är att prata med Dennis igen. Sen så får vi ett Thunder Egg till. Vilket är så sjukt härligt. Nej. Så det var nog allt som var här på denna lilla ön. Om vi ska kalla det. 300 palet, time attack och hit Dennis house. Den kommer vi få. Den är lätt att hitta. Men sen är det ju bara de 300 palerna. Och sen 2 kugghjul också. Men. Really? Det där hände. Ja. Jag ska faktiskt ta mig upp på den stora bron igen. Tror det eller ej. Ska bara se så jag inte har missat något här. Nej. Gud.
Nej, men jag gillar atmosfären på den här banan. Det gör jag faktiskt. Det är liksom... Man kan till och med se månen. Om jag har rätt för mig. Någonstans. Huh. Jo, där är den. Där är den. Kolla hur stor månen är. De måste nog ha supermåne just nu. Och kolla himlen. Alla stjärnorna där. Wee. You're spinning me right round, baby, right round. Like a record, baby, right round, round, round. I alla fall, nog flamsat. Hitåt ska jag. För vi måste ju prata med Dennis igen. Dennis the Menace. Så jag vet vad ett av de saknade kugghjulen är. Sen är bara frågan vad det andra är. Eller jo, nu vet jag. Nu vet jag vad det kugghjulet är också. Superb! Now I can make a nice hot cup of tea. Thank you, Ty. Here's a little something that I insist you have. It's from my magnificent collection of thunder eggs. Grouse-ass! Ty, jag är inte så säker på att grouse-ass är det rätta, är rätt sak att säga. För det låter som gross-ass. Ja. Men där har vi ett kugghjul. Som jag helt hade glömt bort. Att det existerade. Sådär, nu är det bara ett kugghjul kvar vi behöver. Och jag vet på ett ungefär vad det är någonstans. Måste bara hitta det också. Eller jag måste hitta var det är någonstans. Ah, här är det. Och här är man verkligen tvungen att tänka utanför lådan. För man tänker, hur kommer jag upp i det där trädet? Och liksom, och man tänker ju inte att de vill säkert att jag ska hoppa upp på brokanten och glida ner. Jag vet inte, det är kanske inte det första folk tänker på. Men så är det. Vi har nu alla 10 kugghjul. Så, vad saknar vi nu? Jo, det vi saknar är opaler. De två sista Thunder Eggen är ju 300 opaler och sen Time Attacken. Tänkte bara simma runt lite här med en magnet för att se om jag drar till mig något. Tydligen inte. Nåväl. Vi får väl helt enkelt gå lite baklänges och helt enkelt se var jag har missat opaler någonstans. Det var bara en låda där. Okej, Time Attack. Even the cockroaches here like a flutter at the track. It's so simple, even you can have a go. Just run to the finish, making sure you go through each checkpoint. Okej, då kör vi. Och förhoppningsvis så kanske vi kan se några opaler på vägen också. Eller lådor innehållandes opaler. Mm.
Nej, jag har säkert bara missat något pyttelitet område någonstans. Men då är ju frågan var, liksom. Det är alltid den stora frågan i det här spelet. Var? Alltid. Tight in if fun. Men vi lyckades. Not bad at all. You've made it through in record time. Here's your thunder egg. Sweet. Yeah, man, sweet indeed. Sweet. Så där ja, tillbaka hit. Ge mig en magnet istället, det är mer värdefullt. Ska bara se så jag inte har... Nej. Låt oss hitta de där förbannade opalerna jag har missat. Så får vi väl se vad de är. Jag menar, de borde ju vara här någonstans i närheten. Men fråga med bara skumt. Jag går tillbaka till området där Neddy bor. För det finns ju en viss risk att jag har missat någonting här. Så det är ju lika bra att bara kolla om jag faktiskt har missat någonting här. Och se upp så jag inte ramlar ner också. Vore en idé. Jag kan ju ha missat... Aha! Eller nej, det var inget. Det var här Bilbyn var. Tror jag. Ja, det var det. Dang it! Jag har inte missat någonting här då alltså. Attans. Och det är ingenting här bakom kanske? Kanske inte? Nope. Aha. Hade de här haft 10 var i sig hade jag blivit väldigt glad, men det har de inte. Vi har 290. Så vi behöver 10 opaler till. 10 små opaler. Du skojar med mig. Du skojar med mig just nu. Du på riktigt skojar med mig. Wow. Jag var ju precis här och tog kugge. Du skojar med mig på riktigt.
Yay! Finally! 300 pärlor! Yay! Ja, jag spelar i alla fall inte in mycket längre än vanligt. Jag spelar bara typ in 4 minuter mer än vad ett vanligt avsnitt brukar vara. Så, meh. Det var inte så farligt ändå. Men vad skönt, då har vi hittat det. Boing! Sådär, ja. 10 av 10 kugghjul och alla Thunder Eggs. Nice! Exit level. Yes. Och för att plåga er lite till, så nu när vi har tagit alla kugghjulen på de tre banorna, så kan vi ju få 2 par nya boomeranger. Så jag tänkte avsluta avsnittet genom att få de 2 boomerangerna. Och i nästa avsnitt så är det den andra bossen i spelet vi ska möta. Och den bossen alltså. Om det är den bossen jag tänker på så... Wow. Om ni inte har spelat, om någon av er inte har spelat detta spelet innan, så undrar jag hur ni kommer reagera på själva bossen då, alltså. Kukul. Så nu har vi infraranks. Och som ni hör så gör de ett ljud. Och det är helt enkelt de som har infraröd strålning. Och så ser de osynliga lådorna ut när man tittar på dem med en infrarang. Så nu har vi äntligen de boomerangerna som tillåter oss att göra det där. Åh, just det, ja. Oops. Just det, ja, vi har ju inte det sista kugghjulet i Snow Worries. I och med att vi behöver Frosty Ranks innan vi får tag på det. Fast det som är bra är att i nästa avsnitt så kommer vi faktiskt få Frosty Ranks. Så det kommer bli gött. För vi kommer få dem när vi besegrar den andra bossen. Yay! Och får den andra talismanen. Så det är nice. Det är redigt nice. Men ja, som sagt, infraranks, de börjar pipa så fort man kommer nära en osynlig låda. Så med hjälp av dem är det lite lättare att hitta de tavlorna. Plus att de ser ju ganska coola ut också. Men i övrigt så funkar de precis som vanliga boomeranger. Men i nästa avsnitt så pratar vi med Julius där uppe och möter den andra bossen. Så det här är Glad och Sur som säger tack för att ni har tittat. Hej då. Bye.